Vad säger du, vad gör AI bättre än människan? AI:s definitiva styrka är det att AI kan ta i beaktande en stor mängd datainformation och behandla den snabbt. AI ser på datan objektivt och gör objektiva beslut oberoende av tidpunkten på dygnet, oberoende av vem som använder det. Så det blir standardiserade objektiva beslut till skillnad från människan som bara kan ta i beaktande en liten del data, är ofta ganska långsam, och saker som till exempel känslor påverkar ganska mycket beslutsfattande. AI:s så kallade plasticitet och förmåga att ta i beaktande nya saker är troligtvis också betydligt bättre än den hos människan. Och när vi talar om vårdet, vilka konkreta vårdresultat kan nås bättre än utan AI? AI:s största användningsområden inom medicin för tillfället är dataintensiva grenar som till exempel intensivvård, radiologi och patologi. Och inom den här områden ska man använda AI eller maskininlärning som det egentligen då är. Inom intensivvården ska man till exempel bygga algoritmer för att känna igen de patient snabbt akut blir sämre. Det finns till exempel algoritmer som kan känna igen när som förutspår så kallad hjärtsvikt på förhand 8 timmar före det händer, vilket ger läkarna då en möjlighet att i god tid reagera på det. Vi håller till exempel på att utveckla en algoritm som ska känna igen när en patient med hjärnskada kraschar, vilket gör då att det ger oss information och alarm snabbare och vi kan reagera på det. Inom radiologi till exempel så kan AI känna igen en massa olika saker. Till exempel vi håller på med ett projekt där vi försöker känna igen akuta hjärnblödningar, vilket då betyder att med samma bilden tas så får den vårdande läkaren information om att det här finns en hjärnblödning. Patienten måste ses hand om direkt i jämförelse med situationer som till exempel kan uppstå i Vasa eller mindre orter, också Helsingfors, var man tar en bild. Radiologerna är överarbetade, det tar 2 till 3 timmar före man får utlåtande på bilden, vilket kan till och med ibland vara för sent. Så där är de största användningsområden idag. Och här är förstås, det måste också nämnas att det här är vad vi vet idag om AI. Situationen kan vara helt annorlunda om 1 till 2 eller 3 år, att det går så snabbt framåt att vi kan inte kanske troligtvis inte ens föreställa oss allt vad AI kan hjälpa oss med. Det går fram ganska snabbt, men blir det dyrt att använda? Bra fråga. Jag skulle säga att det blir dyrare att inte använda det. Dum IT eller dum IT är dyrare på lång sikt än vad smart IT är. Att vi vet till exempel vad oeffektiva patientsystem på sjukhus gör. Läkare, sjukskötare och annan personal som lägger mer tid på IT-systemen, och det är vi som arbetar för IT-systemen istället för tvärtom. Med AI och med smarta IT-system överlag gör det att allting blir effektivare, allting borde bli bättre. Så jag tror det är dyrare att inte ta det i bruk. Utvecklandet av en algoritm är inte heller så pass dyrt nu för tiden, bara man har de rätta personerna med den rätta expertisen och den rätta miljön. Förstås kräver det satsningar. Det som Finland nu meddelade igår, opetus- och kulturministeriet, att man drar ner på forskningspengar, så det är ju förstås inte rätt väg. Men så det blir troligtvis i framtiden en dåligare lösning. Du är en föregångare i Finland att använda AI. Hur är det med resten av Finland? Hänger det med när du tänker på den internationellt? Jag hade tur som var på rätt tid, vid rätt plats med rätt människor, vilket har gjort att vi fick ett bra projekt och vi har kommit igång helt bra. Det finns mycket andra bra projekt i Finland. Finland har den definitiva styrkan inom medtech att vi har mycket digital högkvalitetsinformation. Jag vet att Uleåborg håller man på med mycket bra fina saker. Helsingfors universitet i Aalto håller man på med mycket bra saker. Finland är på hög nivå inom AI-forskning i världen. Nu borde man förstås då, eftersom vi har kunnat, vi har expertisen och möjligheterna, så man borde satsa mer och mer på det. Och det hoppas jag att man också börjar göra istället för det som det har bestämts. Jag är inte säker om det finns 2 olika saker här att när man använder AI. Så att det är vårdområden också, men också inom hälsopolitiken. Borde AI tas i prov på den också? Det är en bra fråga. AI och politik är knepigt. AI och hälsovårdspolitik är knepigt, för politik styrs så mycket av annat än data och vett. AIs styrka och grundpelare är ju det att det grundar sig på data, det grundar sig på objektiv, så att säga, järki
och politik är ganska ofta något helt annat än informationsbedriven bestämning. Så det är svårt för tillfället, kanske i framtiden. Vad om andra vårdområden? Ja, inom andra vårdområden, inom äldredomsvård till exempel, stora möjligheter. Till exempel, jag läste om någonting sånt att i Storbritannien håller man på att utveckla ett sådant system var man har hos åldringar hemma har man sådana alarmsystem som mäter när åldringar, när de går, hur de rör sig och vad de håller på med, samma automatiska system som varnar om att när blir den här åldringen, när blir den här människan i så pass dåligt skick att det finns nu risk för att den ska falla och slå sig allvarligt, och så alarmerar det automatiskt hempersonalen som får dit och tittar att hur mår den här personen nu. System som automatiskt övervakar näringsintag till exempel och hur man klarar sig överlag, och så den automatiskt sedan meddelar att nu behöver den här personen extra hjälp eller nu behöver den mindre hjälp för den klarar sig så pass bra. Stora användningsområden där, allmänt inom äldredomsvård också där sociala grenar tror jag det finns stora outnyttjade potentialer. Det har inte fått så mycket medieuppmärksamhet och det har kanske inte heller bedrivit så mycket forskning inom det. Kanske nu då AI är relativt nytt och det har fått mycket hypoteser på senaste tiden, så det kanske inte ändå lika sexigt att göra forskning inom det, men jag tror att det kommer att sprida sig nog till det. Och där kommer säkert det största nyttan att göras. Vad om din karriär här i Finland? Ska du stanna här i Finland eller är det mycket kräva att få ambitionera AI-vetare på utlandet? Jag personligen inte själv stora mål att få bort från Finland. Jag vill få utomlands nu och lära mig nya saker och ta tillbaka dem i Finland. Men så länge Finland fungerar som mitt hem och stimulerande miljö så vill jag vara kvar här. Finns man kan vara i själen att jag ska säkert inte klara mig utomlands. Men förstås man måste vara utomlands, man måste lära sig nya saker utomlands från och kontakta sig med nya personer. Så det förstås, men jag har inga ambitioner på att få bosätta mig utomlands permanent.